Hejsan hejsan, Jesper här. Idag ska vi se hur man gör en enkel nylontass för att hjälpa ett fiskrätt. Det du kommer att behöva till att göra en sån här tass är en vanlig, ett vanligt beteslås och en nylonlina. Börja med att vik linan dubbelt. Slå om den bara så här. Dra igenom. Sen drar du ut öglan bara. Se till så att öglan inte blir för stor. Blöt lite. Sen dra åt. Ska vi sätta fast beteslåset igen. Då tar du bara igenom beteslåset så här. Gör en vanlig fiskeknut. Du tvinnar linan runt 3-4 gånger. Sen drar du igenom linan genom öglan bara. Gick den upp. Som sagt. Tvinna linan. Dra igenom linan. Blöt lite. Och dra åt. Nu är tapsen i princip färdig. Men nu måste du klippa av ändarna på de här. Så bara sticker ut en halv centimeter. Några millimeter kanske. Nu har du någon tafs perfekt för gäddfisket med Yorkbite till exempel.